Hej Fredrik, du klipper hos Bobby. Ja. Ni har ju presenterat ett förslag om sänkt tjänstemoms idag. Vad innebär det? Det är inte bara sänkt utan det är halverad tjänstemoms. Det handlar i grund och botten om att tjänsteföretagen är oerhört viktiga och de blir ännu viktigare. Och kanske särskilt i Stockholmsregionen som är på väldigt frammarsch. Och för att underlätta på den marknaden så föreslår vi att man ska sänka momsen från 25-12%. Och varför är det här en så viktig fråga för dig? Det är många aspekter. Dels gör det att företagen kan gå bättre och man får liksom starkare ekonomi i företagen. Men inte minst också för att det gör att det skapar ett ökat tryck i branschen. Och när man skapar ett ökat tryck i branschen så får man också möjlighet att anställa fler. Och vad vi vet idag är att ungefär en femtedel av de som jobbar i frisörbranschen är unga människor. Och det är framförallt ungdomsarbetslösheten som skulle kunna mötas här.